Vi har ju inte sedan 2016 skryta med att vi är fossiloberoende. Vi har ju också antagit Fossilfritt Sveriges transportutmaning där med fossilfria transporter till 2030. Men vi har sagt 2020. Och det klarar vi ju genom att vi kör på biogasen som är absolut den bästa. Alternativt el, där sådana finns och vi börjar få fler och fler elbilar. Men vi har ju fortfarande rätt så mycket dieselfordon och där har vi valt att köra på HVO eller Ecopar Bio som det heter, det som vi har. Och nästa steg är då att jobba vidare med våra entreprenörer och leverantörer och ställa krav på deras transporter.